Tina. Hej och välkomna till Vargtimmen och avsnitt 21 av denna podcast om skräck. Jag heter Thomas. Jag heter Lars. Det kändes som att vi missade ett pyttelitet jubileum där förra avsnittet. Ja, jag har ingen som helst uppfattning om vilket nummer i ordningen det är. Eller det har jag ju nu, ja. Eftersom jag är normalbegåvad. Men det här är ju del 2 av vårt långa häxavsnitt. Ni som lyssnade förra gången, ni minns ju den här teoretiska uppdelningen som vi gjorde. I första hand, är häxan i berättelsen antagonist eller protagonist? Det vill säga, är häxan i berättelsen en ond fiende eller en huvudperson som man identifierar sig med? Förra avsnittet så snackade vi bara om den förstnämnda kategorin. Manus som följer klassiska Hans och Greta-berättelsen med en ond häxa. Mm. Och så kan vi också göra indelningen då mellan är häxan reell, finns på riktigt eller är häxan ett inbillat hot? Och vi slöt oss till att den vanligaste berättelsetypen det är ju att häxan är, finns på riktigt. Mm. Annars blir det mycket hot. Nej, precis. Mm. Så det ska bli lite kul med det här avsnittet idag när vi ska prata om häxan som protagonist. Mm. Alltså, vi vänder på bordet igen och ser på den här mytiska, eventuellt historiska gestalten som någonting som man förväntar sig identifiera sig med i berättelsen och inte uppfattas som någonting läskigt. Innan vi kör igång så kan vi ju påminna oss om de här valborgsfirandena i barndomen. Det var också en av de här gångerna, de första gångerna i livet som jag minns att det talades om häxor. För det är ju möjligtvis häxhögtiden nummer ett. Även känt som Walpurgisnacht i den tyskspråkiga just det. Världen. Alltså den natt när häxorna sades flyga till Blåkulla. Det heter Blocksberg i Tyskland. Mm. För är det inte så att vi har översatt det till Blåkulla och att de åker dit på påsk? Våra häxor, så att säga, våra svenska häxor. Det finns alla varianter. Ja. Ungefär som det finns alla varianter på när man tänder eldar. Precis. Och har en sån här traditionell hednisk eldfest. Det är antingen på påsk eller på Valborg eller på midsommar. Vi är uppvuxna i Jönköping. Där var det Valborg i första hand. Mm. Och jag var ute hos mina föräldrar nu i påsk. Mm. För ett tag sedan. Och då var det en stor brasa i grannskapet. Mm. Så det är nog lite beroende på vart man är också, ja. Ja, men jag tänker att det är något intressant med att det är så djupt rotat. För jag tänker att det väcker, de här stora eldarna väcker någonting i, som man faktiskt kan se spår av från generationer tillbaks. För jag kan tänka mig att våra föräldrar, alltså det är någonting som triggas av det här. Mm. Och sådana här eldfester, det har man ju gjort långt tillbaka i mänsklighetens historia och har blivit olika syften. Dels för att även uppenbarligen elda upp skräp för att bli av med det. Mm. Men också för att alltså det kan tolkas som en sorts sympatetisk magi heter väl det. När man härmar någonting för att påverka någonting. I det här fallet solen då. Till exempel vid midsommar tänder man en stor eld för att påverka solen att komma tillbaka och inte drömma sig under dem. Det funkar ju inte år efter år. Det blir ju vinter likt förbannat. Och det kan också då användas, det här eldtändandet, för att skrämma bort onda andar. Mm. Eller jaga bort häxor och så vidare. Det är ju samma funktion som påsksmällare har i vår kultur. Ja, just det. Mm, ursprungligen. Ja, men det är väl också människan, den religiösa människan tar kontroll över ett element på något sätt. Mm. Och så kontrollerar man det och tar hjälp av det. Det är någon typ av hyfsat avancerat tankebygge hos den primitiva människan. Mm. Om man tycker att det här är spännande grejer så vill jag börja göra en liten bokrekommendation innan vi kör igång med de protagonistiska häxorna här idag. James G. Frasers The Golden Bough på svenska Den gyllene grenen, utgiven första gången 1925.
Och det är helt enkelt en antropologisk en översikt av den europeiska människans folktro och seder i gammal tid och då även i viss mån i modern tid. Och här finns kapitel som träddyrkan, spår av träddyrkan i det moderna Europa, de olika könens inflytande på växtligheten och så vidare. Alltså varenda kapitelrubrik bara, Men är det, så lite, är det lite så slåvänlig att man kan slå upp och läsa sig lite? Ja, ja visst. Stycken, så här, jättebra register och väldigt tät text. Och så är den skriven på sånt konstnärligt förfinat sätt. Så är det liksom en fröjd att läsa den. Och man får verkligen en vibb av äldre tider. Samtidigt med en gnutta humor i. Väldigt, väldigt bra. Så om man tycker att alla de här filmerna och romanerna som handlar om häxor och sånt, att det är spännande. Och vill veta hur det egentligen låg till de där sakerna. I verkligheten. James G. Fraser. Den gyllene grenen. Innan vi kör igång så skulle jag bara återigen vilja riktigt stort tack till de som har valt att sponsra den här podden. Och vi behöver inte göra det till någon så här rullande namnlista. Utan ni vet vilka ni är. Vi vet vilka ni är också. Ja, det gör vi ju. Och ni ska ha stort tack. Vi ska ju idag tala om häxan som protagonist. Alltså häxan som en gestalt man identifierar sig med. Då kommer vi eventuellt lite grann ifrån rena skräckberättelser. Jag tror att häxan som monster är väl vanligare typiska skräckberättelser. Några av de grejerna vi kommer snacka om idag, antingen så är det inte riktigt skräckberättelser, eller så räknas det till den här genren. Till exempel, det rör sig om de här gamla Hammer-filmerna. Men när man tittar på dem så är det liksom inget speciellt skräckfyllt, och det är svårt att föreställa sig en person skulle bli rädd för de här filmerna. Så man kommer lite grann visa den av här. Men var och varannan högstadieklass har väl någon tjej med svartfärgat hår och kanske ett pentagramhalsband som identifierar sig med en väldigt underkokt syn på livets mörka sida. Där kan man väl ibland observera intressen för så här, ja, sånt som kallas för vicka magi eller så här, modern häxeri. Ja, som någon sorts lekfull identitet på väg in i vuxenblivandet. Du menar att de här häxorna som protagonister i filmer är mer trovärdiga för att det finns tonårstjej med svart hår? Jag vet inte om de är mer trovärdiga, men det finns definitivt en ganska bred publik som identifierar sig med de här personerna. Alltså det är inte helt stolligt att de här berättelserna finns. Absolut inte. Och sen så hamnar vi också i en situation där vi har filmer som försöker skildra vad som verkligen hände. Och då är ju häxorna ett inbillat fenomen, har vi ju sedermera lärt oss. Till exempel i filmen Witchfinder General från 1968 så blir det självklart så att man identifierar sig och sympatiserar med den anklagade häxan. Och inte med häxjägaren då, som snarare är filmens monster. Precis. Ska vi bita i den här kategorin 2A? Alltså den verkliga häxan som protagonist. Och då ramlar vi med huvudet före in i Hammer Films som i skarven sen 60-tal, tidigt 70-tal släppte en rad titlar som var någon typ av historiska kostymdramer som rörde sig i gränslandet mellan folktro och häxeri och dödskulter och druider och alla de här fascinerande gamla pseudo-religiösa traditionerna. Och Cry of the Banshee, den har en berättelse där den här skådisen Vincent Price spelar en osympatisk huvudperson. Lord Whitman heter han. Det kan vara någon sån här byöverhuvud. Det är som alltid i de här Hammer-filmerna så är perspektivet lite, alltså det är alltid lite avskalat och tomt, så man har lite svårt att se hur stor den här staden är på
För man får känslan av att det är en by, för det är ganska få människor man ser. Men hans pompa och stå att han omger sig med ser ut som att han är liksom kung över England eller Frankrike. Mm. Så det är lite svårt att kolla av det. Hans inställning till häxor är väl att de som överhuvudtaget tror att det finns häxor, eller framförallt tillber Satan och sånt där, de måste dö. Mm. Men han tror inte själv på att det finns. Noterade du intro-grafiken? Det är klart jag gjorde. Den är kanske höjdpunkten redan där. Ja, Terry Gilliam har gjort den. Okay. Monty Python och 12 apornas armé-regissören. Jaha. Han, det är det här, hans estetik. Lite grann. Det är inte smidiga animationer. Nej, utan det rör sig... Ja, collage. Skakigt. Ja, just det. Så här, animerade collage, mer eller mindre. Den mest kända så här, det är den här foten som kommer in i Monty Python sammanhang och platta till allsköns ting. Men hur som haver, så den här Lord Whitman och hans lilla militär stöter vid några tillfällen på en häxkult. Mm. Ett gäng så här naturdyrkare, eller satandyrkare egentligen. Mm. Och återigen de här gråzonerna i filmen från den här tiden. Ja. Men han har ihjäl större delen av den här kulten. Och resten skickar han upp i kullarna och säger försvinn. Det var ett väldigt stort misstag av Lord Whitman, för överhäxan Una tar hjälp av resterande medlemmar i gruppen för att framkalla en hämnare. En avenger. Kan lobba för att alla de här scenerna när... häxkulten är i fullt sving. Alltså när de sjunger och dansar och tillber, vad nu är de tillber. Det ser väldigt coolt ut. Och det är många av de här framarna som skulle göra sig som stillbilder för att illustrera det ena eller det andra i någon så här halv suspekt bok om spökerier och magi och sådär. Mm. Alltså det har ju, den här filmen har exakt rätt utseende. Och sen det som höjer filmen är ju Vincent Price. Han spelar den här typen av karaktär väldigt, väldigt bra. Mm. Och man får känslan av att han ligger någon liten nivå över många av de andra skådisarna. Jag skulle säga att övrig besättning här känns nästan inte som skådisar. De är snarare väldigt entusiastiska statister som... Mm. De tar de rader de kan få. För om man ska prata häxattribut på något sätt, så den här Una gör sig inte sådär överdrivet trovärdig som häxa överhuvudtaget. Eller hon har inte de här klassiska attributen i alla fall. Nej. Men det som är lite snyggt, som du säger, just den här kulten ser ut, är väldigt vitt och ljust och glatt, men det är ändå Satan. Det är väl någonting i den kontrasten som gör att det blir lite coolt också, kan jag tycka. Och sen att de klär sig vitt, det skickar ju någon så här mer lättsmält impuls till den som tittar. Alltså det här är kanske egentligen ganska lättsamma och trevliga människor som inte har så farliga saker för sig, utan de ser ut som vilken konfirmandgrupp som helst sista maj. Och det är väl kanske den känslan man ska få, i och med att ju mer vi känner för de här, ju mindre känner vi för Vincent Price eller Lord Whitman då, som beter sig illa. Ja. Den här filmen, den innehåller ett utdrag från Edgar Allan Poes dikt The Conqueror Worm. Ja, den heter, släpptes under det namnet också. Nej. Nej, gör den inte. Nej, förlåt, nu blandar jag ihop de här. Ja, Witchfinder General från 1968 släpptes under det, just det, namnet. Vilket är otroligt förvirrande, för den har ju verkligen ingenting med saken att göra. Men Edgar Allan Poes dikt, den har egentligen inte någonting med häxerier att göra så här, utan den handlar väl mer om människans fåfänga strävan efter det som kanske inte är så meningsfullt i längden. Vilket då eventuellt kan kopplas till Vincent Prices häxjägare. Och den här dikten, bara för att knyta an till det andra grejer vi snackat om tidigare, den har även använts som underlag för en av det här bandet Devil Dolls skivor. Deras sista skiva, Dies Irae, från 1998. Och ja, det är väl inte mycket mer att säga om det egentligen. Det är en fräck referens både bakåt och framåt då. Mm. I historien från den här filmen. Men jag måste säga att som filmupplevelse så tänker jag att den här kanske hade passat ännu bättre. Alltså istället för att se den här hemma i soffan och... behöva höra på de här
stilla stående poänglösa dialogerna fram och tillbaka och så. Så det kanske hade varit ännu bättre bara tyst på en vägg, så här, projicerad på en vägg på en cool bar. Mm. Medan det är lite cool musik i bakgrunden och man sitter och äter och dricker något härligt. Innan konserten sätter igång i Stenhammarsalen kan vi ha det i loungen. Definitivt. Nu börjar jag knyta ihop sig fullständigt här. Det har vi det. Den här filmen står ju inte riktigt på egna ben, även om den är fräsig i sammanhanget. Ja. Men det finns ju någonting i det här. Lord Whitman har ju lite underhuggare som är ute och gör hans skitjobb så här och försöker sätta dit häxor. Och de här ständiga övergreppen som sker, som oftast så här, tar sig någon sexuell natur. Och ja, just det. De är ju så här rätt så starka, de scenerna. Mm. Det höjer ju också allvaret i övrigt i filmen på något sätt. Det är framförallt en utpräglad vuxenfilm där. Ja. Om man tänker, alltså det här fisborgerliga England som den här filmen gjordes i. De kan inte haft en tanke på att rikta sig till ja, människor i 15-årsåldern. Som till exempel alltså, skräckfilmer i USA och annat gör. Utan här är en annan så här nighttime television-publik, tänker man sig. Det är nästan som att de har fått okej från någon dammig regeringsinstans bara, ja men ni får visa tuttar i den här filmen då. Det är okej. För det gör det med varenda kvinnlig skådespelerska i den här filmen. Då ska tröjan av liksom en gång eller fem. Mm. Och ja, jag vet inte vad det sänder för signaler, men ja, det blir ganska hedniskt och häxigt på något sätt. Men de bevisar återigen de här Hammer att de så himla gärna vill, men inte riktigt kan. De har ju bra idéer, de har en viss budget i alla fall, men så bara sitter det inte riktigt. Nej, det känns obebott, som du har sagt någon gång tidigare. Ja. Cry the Banshee är alltså ett exempel på kategori 2A. Det är en verklig häxa, men den här häxan framträder snarare som någon som vi ska identifiera oss med eller sympatisera med. Det är alltså inte monstret i berättelsen, utan monstret är ju snarare den här Lord Whitman. Och Vincent Price, han återkommer i ja, nästan samma roll i en film från 1968 som heter Witchfinder General, som vi får prata om i fråga om kategori 2B då. Mm. Den inbillar häxan som protagonist eller sympatisk gestalt. Annan film som passar in i den här kategori 2A och också är ett exempel på en film som på något sätt plockar in häxorna i folkhemmet på något sätt är ju The Witches of Eastwick. En film som kom 87 som jag såg när jag var liten. Okej. Och såg om nu igen och insåg att jag inte förstod allt när jag var liten. Nej. Det var väldigt mycket så här grova sexuella anspelningar som gick mig helt förbi då. Jag har inte sett den här filmen, men däremot så kommer jag ihåg att filmaffischen gjorde väldigt starkt intryck på mig. För då är det en bild på Jack Nicholson. Han står i en uppknäppt rock och gör någon sån här lite öppen och skön gest. Mm. Och sen så ser man de här tre kvinnliga huvudrollerna då, längst upp i bild. Ja, just det. Mm. En lite blixtar och sånt där också. Jo, precis. Ja. Och jag kommer ihåg att den där filmaffischen tyckte jag såg så jäkla cool ut. Jag visste inte alls vad det var för film. Jag kommer inte ihåg alls var jag såg den. Men jag kommer ihåg att jag brukade gå omkring med min badrock hemma. Alltså det här var ju typ 87. Mm. Och så gjorde jag den gesten. Och så här, kände mig som den där coola killen med lång rock. Ja, just det. Som ser ut ungefär som jag ser ut när jag gör den här gesten. Han är bara lagom cool, visade sig kanske sedermera i filmen. Mm. De här tre kvinnorna då är ju spelade av Cher, Susan Sarandon och Michelle Pfeiffer. Då kan man tänka sig lite vilken tyngd den här filmen har i sina namn och Jack Nicholson. Och den är regisserad av George Miller som alltså ligger bakom Mad Max både då och nu. Mm. Den här filmen gick väldigt bra 1987. Mm. Och John Williams gör musiken. Ja. Mm. Alltså en blockbusterfilm som plockar in häxorna i finrummet. Och sen så skulle man säkert kunna dra lite växlar på den här filmen också, något slags genusperspektiv på, för här kommer de här
alltså lite white magic häxorna. Ja, framme, alltså kvinnlig styrka är väl någon slags symbolik man vill komma åt här. Mm. Jack Nicholsons karaktär är någon sån här superrik, supercharmig snubbe som flyttar in i det jättestora huset i byn. Mm. Och de här tre singelkvinnorna blir alla en efter en förförda av honom. Men han visar sig vara svin och de här tjejerna upptäcker att de har krafter och alltså är häxor. Liksom, vad är perspektivet där? Vad får man veta först? För lär man känna Jack Nicholson som någon sorts häradsbetäckare först? Nej. Eller lär man känna de här häxorna? Nej, det är ju från häxornas perspektiv detta alltid. Ja. De vill ju hitta en man då och sådär. Mm. Och sen är han ju den här Jack Nicholson en riktigt mystisk figur. Alltså den här filmen är ju varken speciellt bra eller otäck eller någonting annat. Nej. Dess främsta merit är att den gick jävligt bra 1987. Mm. Det kan jag säga. Och det är tunga namn inblandade. Ja. Jag har inte formulerat detta i min tanke riktigt, men jag tänker att det finns något som återkommer från första början med rädslan från liksom ett patriarkat för sådana här covens, även ofta liksom kvinnliga häxor. Mm. Och när kvinnor i grupp vill få saker gjort tillsammans så kanske de kan lyckas, och då skulle det i sig utgöra ett hot mot en etablerad mansvärld på något sätt. Alltså deras frigörelse och insikten om sin styrka initieras ju av den här gubbsjuke Jack Nicholson som är den stora feministen på något sätt initialt då. Är det här en film som du rekommenderar? Nej, i princip inte i något sammanhang. Mm. Men du vet inte riktigt på genustråden. Nej, jag förstår ungefär vad du tänker att den filmen kan uppfattas gestalt eller stå för. Mm. Men jag tänker också att det kan vara en sån sorts frigörelse som är så pass otidsenlig så här 30 år senare. Ja, men så är det. Så det går liksom direkt att prata om det på ett meningsfullt sätt. Nej, men däremot så kanske man kan koppla det till hela den här myten om häxor och varför häxor är utsatta och vad häxor innebär och vad vilka det blir senare i tiden. För att då följer man liksom cykler i naturen och cykler hos kvinnan liksom går ihop med naturen och rädslan för det i ett puritanskt samhälle. Mm. Att det finns ett genusperspektiv på liksom, vad är den här häxan? Jag tror att det ligger lite grann i sakens natur här att berättelser som gestaltar häxor ur häxans perspektiv, där finns det någon typ av kvinnofrigörelse eller man ger kvinnan styrka genom den skildringen på något sätt. Det ligger lite grann i sakens natur. Ja. Visar vi patriarkatet då? Vi kan låtsas att det var värt att ha med häxorna på Eastwick i det här avsnittet. Om alla bara... Vi bara går samman och hittar på att det var värt det. Fake it till we make it. Ja. Jag försökte ju tidigare i den här podden bygga lite sammanhang och dra en växel på att i varje högstadieklass så finns det en tjej som på något plan identifierar sig som häxa. Det är inte sant för det första. Man kan inte säga så, men du förstår ändå lite grann vad jag menar. Ja. Mm. Och då tänker jag att om du tittar på det här omslaget. Då står det Anne Rice och så är det en tjej som går i varannan högstadieklass. Mm. Så heter den The Witching Hour. Lives of the Mayfair Witches. Alltså den här typen av litteratur. Alltså av författaren till En vampyrs bekännelse. Just det. Ja, det är någonstans i den här follan jag tänker att de här imaginära högstadiehäxorna lever och frodas. Du ser här på omslagsmotivet så är det någon vampyrlik nästan. Ja, snäll, snygg tjej med mörkt hår och väldigt röda läppar. Ja. Och så är det ett pentagram i bakgrunden eller någonting. Och det här är alltså någon sorts släktkrönika om den fiktiva häxfamiljen Mayfair som jag bara liksom har bläddrat i, så jag har egentligen inte mandat att sitta här och snacka om den i någon större utsträckning. Den är väldigt tjock. Avskräckande tjock, den är väl 12 sidor lång. Men den är lite grann som med En vampyrs bekännelse så skildrar den här romanserien, alltså ett arketypiskt monster som någon sorts sympatisk och intelligent protagonist i berättelsen. Mm. Och det här utspelar sig i New Orleans, så det finns en sån här
Louisiana-mystik över det också. När du utspelar sig då? Är det liksom dåtid? Nej, det är, eller det, jag kan tänka mig att det kommer flyga och fara över århundradena. Ja, det är en lång serie. Men det börjar i nutid, så långt som jag läste, på ett äldreboende ligger liksom en gammal kvinna och det verkar inte vara mycket med henne. Och hon är bara helt, liksom så här, helt stilla och hennes släktingar kommer och går där och ingen vet inte vad de ska göra med henne. Men så med olika fina antydningar så förstår man att den här gamla kvinnan, hon ligger här och har egentligen total kontroll på läget och har levt ett väldigt rikt och mörkt och intressant liv. Och det är anslaget. Men jag tänker väl att det är någon typ av young adult gotik. Den existerar alltså, The Witching Hour. För övrigt en skitbra vändområd. Men jag tror inte vi kör det som en jingle, det blir för skränigt. Ja, det blir för skränigt. 1996 års The Craft, eller som den heter på svenska, Den onda cirkeln, sappade jag igenom häromdagen. Jag såg inte den när det begav sig. Det gjorde jag. Ja. Har du något minne av den? Jag minns att vår kompis John, om vi ska fortsätta droppa gamla högstadiebekantskaper, han hade ju en sån här The Craft-affisch på sitt pojkrum. Okej. Okay. Mm. Jag minns inte vem av dem som var hans favorit. Nej. Men det är fyra stycken high school-häxor. Mm. Vilken bra ingång blev här från Anne Rice. Ja, just det. In på den här trevaren. Alltså, det handlar om en kompisgrupp i high school som tillsammans har någon typ av häxcirkel för sig. Mm. Precis som i Witches of Eastwick så inser de att tillsammans så är de väldigt starka. Mm. För de är ju, de måste bli fyra eller vad det är, för de är tre från början. Ja. Mm. Så börjar den här nya tjejen som, ja, som är vår huvudperson då, som vi följer med in i den här gruppen. Och då har de, då är de fyra, då är de en komplett grupp. Och då ökar deras makt väldigt mycket. Och de kan göra i princip vad de vill. Mm. Den här påhittade högstadietjejen som du pratar om hela tiden. Mm. Här är det ju den högstadietjejen, den kanske bara är påhittad i mitt huvud. Eller så är det hon. Personen jag önskar att jag gick som klass om när jag själv var 15. Eller så är det den ena huvudpersonen i The Craft. Så det är den enda sån som finns. På tal om personer i The Craft. Neve Campbell är med här i en roll. Det är alltså samma år som Scream. Så det rullade ju verkligen för henne. Och en kille också som är med i The Craft här. Som har en ganska stor roll i Scream faktiskt. Alltså vem var hon då? En av de taskiga killarna. Jaha. Titta på The Craft bara för att se om den killen med Scream. Mm. Det är tipset. Finns det några andra så här tuffa tjejer i litteraturen som mäktiga ihop? Ja, men jag skulle säga att den bästa svenska skräcknovellen någonsin är Anders Fagers Furorna från Borås. Detta kommer alltså från, ja, inte professor, men litteraturkillen i sammanhanget. Det är starka ord. Ja, men jag vet inte, du kan väl ge det ett gott försök liksom. Nej, men jag har ingenting att säga om saken. Jag tycker bara att det är härligt, alltså, om folk ska läsa en sak av allting du har rekommenderat, så är det den här då. Ja, det är det då, ja. Absolut, ja, men den sopar ju banan med samtliga Ivy Lindqvist-noveller och ja, sen är det inte så många fler. Jag har läst den här faktiskt. Ja. Jag lånade ut den faktiskt till en kompis, Björserud nu. Jag vill ha tillbaka den snart för övrigt, Björserud, och lyssna. Han sa också att den var väldigt, väldigt bra. Mm. Men det är det här som Fager gör så bra, som vi pratat om tidigare, att han tar någonting som man känner igen sig i och etablerar någon slags verklighetsfond som man köper och sen slänger han in något övernaturligt. Mm. För jag kommer ihåg den här dansbanan som nämns utanför Borås. Den har jag jättetydligt i minnet som en verklig... Jag kommer ihåg att det var supermycket snack om så här, en lada man kan åka ut till. Och så var det tre våningar. Mm. Ja, men det finns väl en sån? Ja. Mm. Men det heter inte Underryd. Nej. Det heter någonting annat i verkligheten. Ja. Men det kommer ihåg att han pratade om också när vi lyssnade på honom. När han pratade på Lovecraft-mässan där i höstas. Ja. På Göteborgs stadsbibliotek. Kan du inte dra lite kort från den andra då bara? Det kan jag göra. Det är en kort novell, så det är inte så mycket att säga. Mm. Det är festkväll. Och ett tonårsgäng med tjejer från Borås. De sitter på bussen till den här Underryd dansbana. Som är en sorts nöjespalats. Halvvägs ute i vildmarken. Det är väldigt bra skildrat. Den här förväntansfulla natt,
nattyran. När det hår sprayas och kollas i speglar och tas en klunk vodka om något annat. Så kommer man fram till den här dansbanan där det är fullt ös. Och så går det hela ut på att hitta en kille. Som passar vissa kriterier lite grann, va? Mm. Är det inte så att, ja. Och så är det här tjejgänget, de liksom cirklar runt på stället. Och så är det en av dem som får hugg. Så hon börjar hångla med någon snubbe där. Och så börjar de andra i det här kompisgänget. De liksom kollar in hur det går och sådär. Det är lite märkligt mycket intresse som visas för den här framgången på dansgolvet. Och sen så går det här nybildade paret ut då för att göra någonting i skogen. Och så långt så är ju alltså den här berättelsen, ja, det, alltså det är ett scenario som upprepas tusentals gånger per vår sommarkväll liksom, inte konstigt alls. Men då hänger alltså alla de här brudarna med ut i skogen och så försvinner de bort på den här mossen. Nu ska vi inte stanna där. Mm. För om det är den bästa svenska skräcktexten, då ska ni läsa det istället. Mm. Den hittar man för övrigt i Anders Fagers Samlade svenska kulter, om vi inte har sagt det. Och Anders Fager har vi ju nämnt, han har ju vissa förbindelser till Lovecraft. Och det återkommer ju även den här novellen. Mm. Och en av Lovecrafts gestalter, eller ja, hos Lovecraft är det ofta bara namn. Men det aktualiseras här. Och det visar sig ju att det här tonårstjejgänget, det är egentligen någon sorts uråldrig häxcirkel. Mm. Eller någon sorts feminin sammanslutning som utnyttjar män på bestialiska sätt för att uppnå sina syften. Och det finns ju fortsättning på den här. Alltså Anders Fagers texter, det är ett antal personer som cirkulerar och återkommer. Och den här Sofie Granlund, som huvudperson heter, den verkliga protagonisten här, hon återkommer i en annan novell i samma samling som heter Bödel Blond. Mm-hmm. Och sen återkommer hon också i något av de här fragmenten. Om det är fragment 9 eller fragment 11. Kommer jag inte ihåg. Men ja, en annan besläktad text. Då besöker den här Sofie Granlund en äldre medlem av samma häxcirkel som bor på ett äldreboende i Stockholm. Just det, ja, men det är faktiskt en generations... Man får den här rollen på något sätt av tidigare generationer. Mm. Alltså det är ju så coolt som man nästan inte kan få nog. Man tänker på att det är så här Lovecraft-spåret. Mm. Häxor här då, passande nog. Mm. Och tonårsfest och Borås. Alltså det är så mycket... Det är ju sammanfattar också nästan allt som gör Fagers texter bra, tycker jag. Mm. Jag skulle säga att det sammanfattar ungefär allt som gör litteratur bra. Mm. Överhuvudtaget. Just Borås. Släng in Borås näst. Låt oss syna den här novellen lite grann i sömmarna. Det håller ni verkligen för. Alltså, det finns ju en väldigt, väldigt väl observerad förankring i en vardag som alla känner igen. Mm. Det har inte undgått någon att fnittriga tonårstjejgäng ibland sitter längst bak i bussen och liksom halsar alkohol och målar sig av läpparna. Nej, men sen känner man igen sig själv också, liksom bara i den här förväntan och liksom natten är vår och vad som helst kan hända och sånt där. Alltså, man behöver verkligen inte vara tjej för att... Alltså man kan se det från deras perspektiv också och känna igen sig där. Visst, alltså det finns någon sorts allmänmänsklighet där. Ja. Och sen så är det ju också... planteringen av det otroliga i den här miljön, men utan att man måste lösa, man säger, man behöver inte lösa mysteriet. Anders Fager har inget intresse av att i slutet av berättelsen förklara trolleritrycket och säga att ja, men på 1100-talet så började på den här mossen med att någon sån dimension finns den där. Nej, men... det lämnas öppet. Så nästan det är så jäkla bra. Ja, ögonblicksbilder på något sätt. Mm. Som man kan om man vill knyta ihop de här olika texterna med varandra på olika sätt. Och sådär. Mm. Jag är ju så pass förtjust i den här texten att jag hade med den i min magisteruppsats. Ett med naturen. Som jag
examineras på 2013. Och behöver inte göra självreklam i onödan. Men i den här uppsatsen så skriver jag ju väldigt utförligt om den här novellen och några andra Fagernoveller. Och om den här skördedrottningen av Andreas Marklund. Som eventuellt också har lite häxmotiv om man tweakar lite grann. Så om man googlar Lars Martinsson, ett med naturen, så då hittar man en pdf. Och då kan man ju läsa den om man tycker det är intressant. Mm. Jag tyckte uppenbarligen att det var väldigt intressant där under ett halvår. Och vi har ju nämnt detta tidigare i första häxavsnittet, alltså förra avsnittet, så pratade vi lite om det här skogen som symbol för den mörka onda. Det går ju igen här också väldigt tydligt. Ja, så är det verkligen. De här tonårstjejerna, de står ju i någon sorts union med skogens mörka mysterium. Mm. Gentemot den här stackars tonårskillen då, som är helt hjälplös och är ute på mycket, mycket, mycket djupvatten. Och tunn is nästan. Ja. För jag, har du lite mer kaffe? Ja. Inför det här avsnittet så började jag titta lite grann på en tv-serie som heter Salem från 2014. Men jag fick ganska bra känsla. Det är ju en tv-serie med allt som nu för tiden hör därtill. Ja, precis. Om många år, eller om några år, så kommer man ju prata om den här tv-serien som 2010-tals stil. Antagligen. För den utspelar sig i det här puritanska nordöstra USA, 1600-tal. Det är de här häxprocesserna 1692 som vi har pratat om tidigare. Ja. Handlar ju det här om och kring. Ja, visst. Men det är ganska rockig miljö för att vara ett puritanskt samhälle. Alltså det köper man inte på samma sätt som i The Witch från 2015. Ja, nej, det är, alltså, det är helt olika, ja, genrer nästan. Men samtidigt så är det lite mer ös på något sätt. Mm. Eftersom det här är en tv-serie så kan man ju förvänta sig att det finns alla möjliga spår. Mm. Och att det är ganska många dimensioner i motivet häxprocesser. Mm. Jag kan tänka mig att Salem till slut har uttömt alla av våra fyra tänkbara kategorier här. Ja, absolut. Så här, häxan finns inte. Häxan är antagonist, häxan är protagonist. Mm. Liksom 1AB, 2AB. Men det som man kan se i avsnitt 1 här, det är att det är en tydlig hjältegestalt. Alltså den här västernaktige killen med lite halvlångt hår. I princip är trovärdig. Ja, men, han är ju helt felkastad. Mm. Vad gör han där liksom? Mm. Och sen så har vi en tydlig... alltså den hycklande prästen. Det är nästan en typ av de här sammanhangen också. Ja. Som i första episoden då ligger med någon prostituerad och samtidigt drar sin egen predikan då inför nästa söndag kanske det. Ja, alltså han är bara helt moraliskt korrupt. Ja. Och sen så har vi den trängde men heroiska kvinnliga gestalten också. Ja, precis. Som då händelsevis hans relation med den här hjälten. Mm. Där har vi utgångspunkten. Ja. Och det verkar ganska lovande. Men det var vissa sådär också, om man tänker skräck, i och med en skräckpodd så fanns det lite smakfulla effekter tycker jag. Mm. För de är inne hos en tjej som till sig är nästan besatt av någonting. Just det. Men när hon skriker att den här kvinnan måste låta henne vara. Det är ingen som ser någon kvinna, men det får ju vi se vid ett tillfälle. Just det. Det var så här snyggt tycker jag. Jag gillade även i inledningen när man får en glimt av så här, häxans praktik. Mm. Det är väl någon som är gravid. Ja, precis. Och inte vill vara det. Nej. Och då är det en ganska läcker scen där hon blir helad på något sätt. Så är det någon typ av häxa, medicinkvinna, någonting. Häxabort. Ja, men så liksom, man masserar henne på något så här eteriskt förfinat sätt. Och så bara, vips, så är graviditeten borta. Mm. Så där får man en där ställs det lite grann och väger bara. Är de här häxorna då, är det egentligen bara någon typ av läkare? Eller är det någon typ av magiker? Mm. Det är oklart. Det finns ju ett sätt att överleva en häx. Rättegång i Salem 1692. Det är att erkänna sig skyldig. För då är det upp till Gud att döma dig. Det vet jag inte om jag går igen i serien här nu. Nej. För det blir bara för dumt.
Ja. Så alltså, om vi ska göra en liten jämförelse här nu. Mm. Var det bättre förr? Eller är det ganska bra nu? Så börjar den här tv-serien med exakt samma scen som Black Sunday, Cry of the Banshee och, som vi snart kommer se, även Witchfinder General. Mm. Alltså, någon som troligtvis är oskyldigt anklagad blir avrättad under spektakulära former. Och jag tittade faktiskt på Salem, alltså dagen efter jag hade sett Black Sunday. Mm. Så jag hade den där utomordentligt estetiskt fulländade scenen i färskt minne. Mm. Och då ser ju Salem faktiskt ingen vidare ut. Nej. Ja, men jag tänker att det tilltalar en ny tv-publik. Mm. För det kräver en viss fart och fläkt och ett språkbruk och en estetik som passar yngre, tror jag egentligen. Ja. Lite för slickt. Ja, men det är det ju. För att göra det som, på ett sätt som inte The Witch är. Nej. Alltså The Witch från 2015. Den har inte alls den här Twilight-glansiga ytan. Nej, men jag tänker att de coola idéerna som finns i The Witch, det är den smakfullheten och avvägningen i hur de till en grad man får se häxan och mycket smakfullt i motsats till Salems ös. Men det kan man ju tycka om också, kan jag känna. Ja. För att åka till Salem så slutar ju den i en väldigt bra scen. Man får se en häxseans i skogen med alla tänkbara klichéer inkastade. Det är de här djurhuvudena och det, va? Ja, ja, visst. Det ser så jäkla bra ut. Ja, men jag hade faktiskt en riktigt distinkt skräckupplevelse som barn. Jaha. För farsan hade en LP-skiva med det hårda discobandet Cerrone. Jaha. Från 70 eller någonting. Och på det omslaget så är det så här läkarmiljö på något sätt. Eller det är så här läkarmottagning, det är så här britt och sterilt. Så står den här killen som gör musiken i det britsen. Och så under där ligger så här två personer med, ja, någon form av så här hyena eller gris. Eller en så här äcklig jävla mask. Unheimlich, otäckt antagligen på något sätt. Ja, just det. Jag fick inte ihop vad som var. Men det var fullständigt vidrigt det avslaget. Alltså. Ja. Det var också en plansch på den här väggen i bakgrunden på en sån här, liksom en människas muskler, om du förstår. En hudlös människa. Det var någonting i det här som gick ihop. Och blev otroligt otäckt för mig som liten. Men, och därför tyckte jag att det var lite extra coolt när jag såg den scenen i slutet av första avsnittet av Salem. Ja. Människor med djurhuven, ja, är effektivt. Ja, just det. Alltså det här är en sån typ av serie som, om det här hade kommit 2004 istället för 2014, eller 1994, så hade man ju dyrkat det på alla fyra. Om det hade sett ut så också. Ja, nej, men det är just den här överdådigheten. Allting som har med häxor och hedendom att göra, liksom bara inklämt i någon sorts färgglad skräckaction. Ja, men där sätter du faktiskt huvudet på spiken, får man säga. För det går ju igen i American Horror Story, Penny Dreadful i alla högsta grad. Ja. Det är liksom gemensamt för dem att det är färgglatt och det är allt som man kan tänkas ha med liksom, kärnsaken att göra. Och jag är egentligen inte per definition emot det på något sätt. Nej. Penny Dreadful klarar det ganska bra. Ja. Förlåt, fortsätt. Det är som alla andra tv-serier idag. Man vet inte vad man ska hitta tiden till att gå in för just den här. Nej. Alltså ifall man ska se vart Salem tar vägen, ja, men då får man ju investera 60 timmar av sitt liv och det blir sammanlagt. Mm. Jag vet inte om jag är riktigt beredd att göra det. Nej. Utan det är kul att veta att den finns. En annan tv-serie som det är kul att veta att den finns, det är The Witches of East End från 2013, men den har ingen av oss sett, så... Och däremot hade den bättre betyg på IMDb. The Witches of East End, okay, hade lite högre. Så det kanske är den man ska sikta in sig på i så fall. Ja. Jag har gjort dålig research. Den kanske är asbra. Se och avgör själv. Jag köpte Bob's lättdryck, vattenmelon och hallonsmak på extrapris. 2 kronor för en liten förpackning. Vet du hur mycket det här säger om dig? Du berättar så mycket om dig själv så att det nästan blir intimt. Kanske. Och då fick jag ett häftigt, i bemärkelsen våldsamt, smak- och doftminne när jag tog ett glas av den här till frukost i morse. Och omedelbart så var jag någon annanstans än i mitt kök 2016.
se om det här har lika potent effekt på dig. Nu är ju du lite bakis, vet jag. Det borde ju egentligen förstärka upplevelsen. Men du har också nydemors och tänderna, sa det när vi rullade. Mm. Mm. Men jag kan hamna vad som helst. Jag sitter här som ett glas i handen här. Med en stark doft av saft. Mm. Vi kör. Skål på det. Skål. Ja, jag förstår ungefär vad du är ute efter. Alltså. Det är otroligt mycket barndom. Och sen är det väldigt mycket glass. Intressant. Men jag har ingen specifik plats så där. Carl Janegrens baksida eventuellt. Mm. Du, det är helt rätt. Glass är på rätt spår. Ja. Kan du ta en klunk till och se ifall du kommer vidare? Förbi tandkrämen. Jag kommer inte vidare, men det är något. En smak man inte har känt på väldigt länge. Nej. När vi växte upp så kom ju glassbilen till Grästorp i Jönköping. Var det varannan torsdag? Säkert. Var det 17:15? Kanske? Ja. Om man minns rätt. Min farsas kusin körde den här glassbilen. Och då så kom liksom driver med nya sorter. Som liksom såldes in med en lite mer förfinad marknadsföring. Är det monsterglassen? Ja. Just det. Fy fan vad häftig. Den visst bytte den på pappret så hände någonting med monstren när man tog av det. Säg vad du minns av det. Nej, men jag har för mig att det var så här motiv av Dracula och fladdermöss. Och så var det väl blåsvart, lila glass. Mm. Eller glasspappret var blått och svart och lila tror jag. Och glassen var blå och lila. Ja, just det. Ja. Det jag minns tydligast, det var att det var en bild på en brud, alltså någon som skulle gifta sig. En ung kvinna i vita kläder. Och sen man tog ur glassen på pappret, då förändrades trycket av temperaturförändringen. Mm. Så då blev hon ett skelett. Mäktigt. Kommer du ihåg det här? Nej, det var inte så specifikt. Nej, det är den enda förvandlingen jag kommer ihåg. Sen kan det hända att alla gestalter, att det ändras någonting med alla. Men det är den jag minns. Nej, men för det, jag har nästan hamnat i situationen när jag försökt återberätta detta. Så har jag tänkt att jag måste komma ihåg fel. Ja. För det låter så avancerat och fräckt ju. Mm. Men det var väl gotiska motiv och skräck och mycket smak. Mm. Och vad hette den? Monsterglass? Jag kallar den för det, men jag tror kanske att den hette det till och med. Ja, jag minns också att man fick såna här plastvampyrtänder med förpackningen. Det var en del av marknadsföringen. Det kanske var därför jag tänkte på Dracula och sådär. Ja. Jag satt och googlade som ett svin här för att hitta bilder på de här omslagspappren. Mm. Men jag kammar ingenting alltså. Nej. Jag vet inte hur lokalt hemglass var. Finns det i Göteborg till exempel? Ja, det tror jag. Jo, men jag tror jag ser den bilen här med. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Så ni kan vara fler där ute som har upplevt den här glassen då, ju, tänker. Och om ni har det, så hör gärna av er och berätta vad ni har för minnesbilder av det här. För just förpackningar av mat och liknande, det är sånt som så det brukar inte bevaras i någon större utsträckning. Det är ganska lätt att hitta typ ett nummer av tidningen Terror, den där fantastiska skräcktidningen från 1991. Och man kan till och med se alla gamla barnprogram i SVT:s arkiv och sådär. Det är bara att gå in och börja browsa. Men just sådana här förpackningar, de har liksom försvunnit i tidens virvlar. Och det är tråkigt. Mm. Men vi har minnena kvar. Och ibland så påminns man särskilt. Ja, och det var kul att vi hittade rätt till slut. Mm. Då går vi här över till den sista kategorin i denna långkörare till dubbelavsnitt. Alltså 2B. En inbillad häxa är protagonist. Mm. Och vad vill du börja med för verk? Det är säkert någonting som ni lyssnare har suttit och väntat på och tyckte var konstigt att vi inte har pratat om än när vi pratar om häxor. Nämligen filmen Häxan. Denna svensk-danska pärla från 1922. Den hamnar egentligen utanför vår akademiska fyrfältare. Mm. Den är ju egentligen ingenting av dem. Men den är väl mest 2B.
inbillad häxa som protagonist. Mm. Eftersom den tar parti för de stackars anklagade häxorna. Mm. Och framställer häxprocessen som fullständigt nonsens. Mm. Eftersom häxor i traditionell mening aldrig har funnits. Nej. Men vad är detta typ för typ av film då? Jag kommer ihåg att jag sa att det var en mockumentär när vi pratade om den i Sverige-avsnittet. Mm, det vet jag inte om man kan säga att det är. Nej, men nu har vi tillfälle att rätta oss då lite grann. Men det är någon slags informationsfilm, tänker jag. Mm. Med dramatiserade delar och även lite humor och sådär. Det är en film som överraskar tittaren, vilken tittare som helst tror jag, med sin för tiden friska attityd och påhittiga form. Ja, absolut. Det känns märkligt modern. Ja, även i smink och kostym och hur det ser ut. Mm. Det förvånar mig fortfarande att de kunde göra sådana bra grejer så tidigt. Det här är alltså någon typ av dokumentär. En dokumentär med fiktiva inslag, så att säga. Som försöker ta ett helhetsgrepp på fenomenet häxor. Den börjar ju med rakt av dokumentära anspråk. Beskriver olika typer av till exempel kvinnliga gestalter, olika mytologier och sådär. Som kan uppfattas som tidiga exempel på häxor. Och sen så arbetar den sig framåt till den medeltida kyrkans etablering och då ser de ju häxprocesserna med systematisk förföljning av avvikande kvinnor och avrättningar och tortyr och så vidare. Mm. Och för att illustrera olika poänger i den här framställningen så är det då som små kortfilmer, till exempel hur det ser ut hemma hos en häxa. Mm. Eller hur det ser ut när djävulen då, enligt uppgift från vissa anklagade kvinnor, uppsöker kvinnor på natten och lockar ut dem och lockar iväg dem till Blåkulla och sådär. Mm. Många av de här nyckelmomenten i det som vi känner som häxmyten. Och även gestaltar sig här med skådespelare och så. Ja, precis. Och även hela den där Blåkulla-riterna har ju dramatiserats här. Mm. Och det är väl det som kanske är det coolaste på något sätt. Mm. Sen finns det ju hela tiden här en berättare. Det finns ett tittartilltal här. Mm. Där kanske har även du någon gång stött på. Och den typen av formuleringar. Ja. Vilket gör det här till en oväntat mysig sittning. Man slår sig av att Christiansen är en högst rationell man. Och gör väl poäng av att det som hände de här kvinnorna på 1600-talet var på grund av vidskeplighet och liksom dåligt tänk på något sätt. Mm. Medan han avslutar filmen i nutiden, alltså 20-talet. Mm. Hur hanterar man liknande kvinnor nu? Då får de vård. Mm. Det är lite det som är hans poäng här. Och det är väl egentligen två stycken jämförelser. Dels mellan unga kvinnor med psykiska problem i vår tid, eller hans tid, 1920-tal. Ja. Mm. Och de här kvinnorna i häxprocessens historia. Men även med gamla och dementa. Det är också en jämförelse han gör. Mm, just det. Och här närmar sig framställningen nästan det rasbiologiska. När det är en helt vanlig gammal kvinna filmad framifrån. Så det är lite rörelse i bilden. Hon är bara filmad framifrån och betraktar tittaren. Och så är det en berättare då i med formulering av typen se på den här gamla kvinnan, skulle inte hon kunna uppfattas som häxa i mindre rationella tider, va? Ja, hennes blotta anlete skulle kunna få henne straffad som häxa och sådana saker. Just det. Så mitt i all det här danska i mytet så är det ju en ganska oskön människosyn också. Men jag tänker att exakt det har fått gått så lång tid sedan dess också. För jag antar att detta är liksom, nu är vi här och nu är vi så här rationella, för de pratar ändå om ålderdomshem och vård. Sen är han, det är lite komiska för mig också. Han är ganska kall i tonen ibland när han provar tortyrredskap på sina skådespelerskor och sådär. Ja, så kommer det så här roliga texter ut kring det där. Ja, på under en halvtimme kunde jag få en av mina skådespelerskor att erkänna både det ena och det andra. Ja, just det. Det är svårt att tolka uppsåtet här. Är det ren underhållning med någon sorts ironi? Eller har han ett pedagogiskt anspråk i första hand?
Liksom, vad är det för sorts film? Ja, jag vet inte, för det hade känts mer rimligt om man var kritisk typ mot dagens, alltså 20-talets vård av kvinnor på något sätt och använt häxprocesserna som ett exempel på eller som en metafor för det på något sätt. Men som jag förstår det så säger han lite att nu är det bra i alla fall. Och tänk vad mycket vi kan göra med vetenskap och rationellt tänk och sånt där. Det är ju jäkligt, eller det måste vara lite humor i hans avslutningsscen, för att de här unga hysterikorna, om hon är rik i alla fall, och sen står det, kommer in på en modern anläggning med milt tempererad dusch. Och då får man se så här en kvinna som, åh nej, det är lite kallt, ser man, men hon går ändå in i duschen. Och där, så här, jag vet inte om det fejlar, så jag vet inte, men där klipps det över till häxprocessernas bål. Det är fint, avslut. Jag tänkte på att det ser ungefär lika bra ut, alltså de här stop motion animeringarna av något fantasifoster, jag vet inte ens vad det är för någonting. Det är någon gestalt som rör på sig. Alltså det ser ungefär lika bra ut som ja, till exempel när Frank materialiseras i Hellraiser från 1987. Ja, just det. Alltså 65 år senare. Det är, ja, det är antagligen samma typ av teknik, alltså stop motion animering. Och det ser ungefär lika bra ut. Har du några andra sådana här favoritgrejer i filmen som ser särskilt bra ut? Nej, men jag tänker framförallt på de här demonerna och även Satan själv, som jag tror är Christiansen för övrigt. Den här, när han dyker upp framför munken i klostret och bröstar upp sig. Ja, just det. Det är en sån där typiskt snygg scen. Sen så tycker jag att det finns slående likheter mellan en demon som dyker upp ofta och demonen i Besökarna. Det intressant. Det har jag gjort poäng av tidigare på vår Facebook-vägg för länge sedan. Ja. Om man scrollar ner den en bit så... Nej, jag har inte satt dem jämte varandra, men man kan kolla själv. Möjligtvis att det är en poäng gjord av bröderna Ersgård som gjorde Besökarna. Att göra den demonen lik. Det skulle vara häftigt om det var så. En svensk demon eller något. Det är ett fantastiskt filmarv. Jag blev väldigt förvånad när jag stötte på den första gången. Ja. Att det här hade gjorts. Och det är fortfarande liksom en film som står helt för sig själv i ett nordiskt filmklimat på 20-talet, som jag ser det. Jag tror att den har ganska hög status internationellt. Om man jämför med andra filmer utgivna senast 1922, så kan det inte finnas någonting som kan tävla med den här frågan. Effekter och omsorgen i scenografin. Alltså alla små detaljer och, alltså det är sån visuell prakt. Ja, verkligen. Det är ju fler som har blivit imponerade av den här filmen, och ifall man ser sig om lite grann i så här death metal, black metal-genren, så jag kan komma på ett par exempel på stående fot där stillbilder av den här filmen används i grafik på skivomslag och så här. Det finns till och med ett polskt black metal-band som är väldigt rått, som heter Cult de Gauls. Alltså franska för spöksekter. Deras första album heter Häxan. Enkelt. Och den innehåller, ja, den här scenen som man lätt lägger på minnet. Det är en dödskalle, ett timglas, någon cirkel. Och så pekar någon med en pekpinne så här på olika detaljer. Kommer du ihåg den scenen? Absolut, den kommer ligga på vår YouTube snart. Just det, den syns på baksidan. Och på tal om det här Cult de Gauls, så har de på sin andra skiva, som är mycket bättre, Henbane, så har de en sampling. Det första som händer på skivan, det är någon åskknall och ett skratt som låter väldigt häxlikt. Och nu har vi sett ett antal häxskräckfilmer här, och jag hade lite grann förväntat mig att känna igen den här ljudsamplingen under arbetsgången. Nu har jag inte gjort det, så vi slänger ut den som jingle här. Och så skulle vi tacksamt ta emot upplysningar från lyssnarkretsen var det här kommer ifrån. Det var väldigt kul att veta. Leaving lecture doctora, please don't touch the displays, little boy. Oh, cute. Moving to the next aisle, we have Arachnona, the spiders, our finest collection. This friendly little devil is the Hypnothelidae, unfortunately harmless.
Next to him we have the nasty like Tosaraptoria. His tiny fangs cause creeping alterations of the skin. And here, my prize, the Black Widow. Isn't she lovely and so deadly? Jag orkar inte mer. Nej. Vad glad jag blev när vi, jag slängde på Witchfinder General och hörde denna röst igen i all sin prakt. För bara för ordning och redas skull säga att det är från Welcome to the Nightmare, Alice Coopers första soloskiva 1975. Vad säger du om Witchfinder General? Grym film, lite av en höjdpunkt. Den är ju ganska lik Cry of the Banshee, men den är väl ganska mycket bättre, va? Ja, och den gjordes alltså 68, vilket är 2 år innan Cry of the Banshee. Jag fick känslan av att Cry of the Banshee ville göra Witchfinder General fast i 2A. Alltså att häxorna finns istället. Just det. För den här Witchfinder General har ju ganska realistiska anspråk och vill skildra saker som faktiskt har hänt. Och det är en mycket tajtare film. Alltså det är ett mycket bättre manus. Jag tittade på den och fick känslan av The Blood and Satan's Claw. Ja. Och kollade upp produktionsbolag och sådär. Och det var ju mycket riktigt samma Tajun. Ja. Bra musik och lite fylligare kostym och interiör än i Hammer-filmerna. Mm. Och sen så finns det ju även här, alltså bortsett från exakt det som filmen handlar om, så finns det lite så här sidoberättelser, lite mer intrig som bygger karaktärer och så här, sån här kärlekshistorien som fungerar, lite mer dynamik och lite mer mångsidiga interaktioner mellan rollerna. Och sen lyckas ju Vincent Price, han höjer den här filmen också såklart. Och det är ett intressant fall av att man gillar och stödjer antagonisten i filmen på något sätt. För han är en riktig elaking, men han har ju en utstrålning och en karaktär som han lockar så. Mm. Lite som Freddy Krueger. Det här är alltså Vincent Price som häxjägare, återigen. Inledningen skildrar en avrättning av en häxa, återigen. Men det finns ingenting i den här filmen som tyder på att häxor faktiskt finns på riktigt. Nej. Utan huvudpersonernas quest här, det är att undkomma den här stollens urskillningslösa vrede. Och rädda den som räddas kan. Ja, för han, också, han har gett sig själv det här yrket lite grann. Och med en viss skicklighet fått folk att tro att han är en av få som kan upptäcka och sätta dit häxor. Mm. Och den här personen fanns på riktigt. Ja. Fast han var i tidiga 20-årsåldern. Men hade liksom själv ihjäl, eller låg bakom att flera hundra häxor avrättades i England. Den här filmen är så snygg och så bra som den är. Mm. Då tycker jag det kan vara värt att nämna Michael Reeves som har gjort den här filmen. Ja. Mm. För han är 24 år när han gör den här. Oh, ja. Och dör av överdos året efter. Jaha, fan vad rock'n'roll. Ja, så det är, ja, exakt, det är lite kittlande ju. För det är, man får ändå säga att 24 år, ja, men fan inte 25 ens. Nej. Och så gör man den här filmen. Ja, men det är skickligt ju. Det tänkte jag om han skulle fått fortsätta göra film. Ja. Det hade kunnat bli precis så bra som helst. Verkligen. Uppfattar du inslaget av västern här? Nej, jag tänkte inte på det medan jag tittade direkt. Nej. Det är ganska mycket ridande över vidder och så här, ensamma handlingskraftiga män till häst och så vidare. Till pampig musik. Ja. För alla de här, som du sa, kärlekshistorierna och de här snabba ritterna genom öppet landskap förstärks ju på ett fantastiskt sätt till bra musik. Mm. Precis som i Blood and Satan's Claw. Ja, de är väl lite syskonfilmer här, kanske man kan säga. Någon sorts kostymdrama med någon hednisk dimension där i botten, i alla fall till estetiken sett. En annan likhet med Cry of the Banshee som stärkte den här filmen är hur de här övergreppen och avrättningarna skildras. Jag vet nästan inte vad det var som gjorde att det blev så starkt, men det var realistiskt på något sätt, de här misshandlarna och alltså bara våldet på något sätt i sin enkelhet. Såg du den här Director's Cut-versionen? Ja. Det var kul att man fick veta exakt vad som var bortklippt, för att då blev det en superdålig bild. Exakt. Alltså, i den här versionen som finns vida tillgänglig så har de försökt återställa filmen till den version den hade före censur. Just. Det innebär att man har använt olika källor och de mest grafiska våldscenerna, alltså
de scener som rök inför den slutgiltiga versionen. De har liksom historien gått hårdare åt. Så att se den här filmen i den versionen, det har jag så här, det blir filmhistoriskt intressant. Man ser exakt vad det är som har försvunnit i censuren. Mm. Och det var mer det som slog mig, att som var bortklippt, var ju det på något sätt att våldet var för utdraget. Ja, det är skildringen i sig som är problemet, inte händelsen. Nej, på något sätt. Mm. Och sen är det de här olika rättegångsmetoderna man hör talas om. Mm. Som går igenom på nästan alla filmer vi pratar om. Att man tror att häxor har blivit berörda av Satan på ryggen. Vilket gör att de har inte någon känsel i vissa delar av ryggen. Mm. Som man säger, sticker hål på ryggen. För att hitta de här punkterna. Ja, just det. Det gör han poäng av i häxan, Christiansen ju. Ja. Att det är ett symptom på hysteri. Just det. För då försvinner så här känseln ibland på vissa ställen. Men och det här med att man släpper ner dem i vattnet och flyter dem, så dödar vi dem och drunknar dem, så är det klart. Mm. Typ. Det sista verket vi någonsin kommer ha med i det här häxmaratonet är Julian och jag, som vi har pratat om tidigare. En ungdomsroman av Inger Edelfelt, utgiven 1982. Den har dykt upp som tv-serie också, med den lite mer frestande titeln Nattens barn. Den har gått mig förbi faktiskt. Mm. Jag har läst boken och tyckt om den. Ja. Men tvn har jag inte sett. Har du sett den? Nej, det har jag inte. Nej. Den finns kanske på SVT-arkiv om man tror. Mm. Det vet jag dessvärre ingenting om. Julian och jag läste jag om här bara häromdagen och tycker fortfarande att den är alldeles utmärkt. Inte minst som skildring av exakt den här typen av tonårstjejer som jag försökte prata om i relation till Anne Rice's The Witching Hour. De här tjejerna i den här boken, de hade ju älskat Anne Rice om de existerade i samma värld. Just det. Mm. Men jag minns när jag läste det, så tänkte jag på oss och våran uppväxt också. Att jag kunde känna igen våran syn på vår mörka verklighet på något sätt. Mm. Jo, men alltså det finns en någon typ av allmän mänsklighet här. Man behöver inte vara så specifik så att man tänker att den här boken har bara bäring på 14-åriga flickor 1982. Nej. Men det är väl ganska... De befinner sig i ett stadie i livet som alla människor befinner sig i, det vill säga tidiga tonåren. Och det tar sig uttryck i ett intresse för mörka ting, bland annat skräcklitteratur, men också andeseanser och allt möjligt. Men på lite så här prövande sätt. Ja, just det. De är inga häxor, men de identifierar sig med. Som vi gjorde med det här Ouija-bordet. Ja, men det är samma lek såklart. Vilken ålder var vi i då? Var det femman, sexan? Ja, det är möjligt. Jag tror att det var mellanstadiet. För på högstadiet så skedde det abrupt och skoningslöst en delning ifrån de här. De tjejerna som vi hade en avslappnad relation med på mellanstadiet och liksom sov över mig och kollade på skräckfilmer och så här. De gick vidare till... liksom någon annan nivå där, alltså sjuan. Och så stod man kvar lite grann på perrongen, undrar jag vad ja, tåget var. Ja. Ja, men det är min upplevelse efterhand. Men rörde du någonsin medvetet på det här glaset och försökte skjutsa det åt olika håll? Nej, inte som jag minns faktiskt. Inte som jag minns heller. Åter till Julian och jag. Kan man dra lite vad häxspåret i detta är, bara för att förtydliga det? Mm. För som jag minns det så... ser de sig själva som häxor helt enkelt? Alltså i den här romanen så omsätts ju rekvisita från skräckberättelsen. Mm. Alltså saker som man förknippar med övernaturliga berättelser. Typ demoni och andevärlden och pakter med Satan och sånt där. Mm. Alltså alla de här sakerna gör ju dem, fast på en lite lekfull, prövande nivå. Mm. Där det är osäkert ifall de själva tror på det. Ja. Eller ifall det är mer än någon tonårslek av den typ som alla går igenom på något sätt. Till exempel vi själva med det här usla Ouija-brädet. Mm. Mm.
Så ja, ser de sig som häxor eller är de häxor? Ja, de precis som deras utveckling från barn till vuxna så är de väl någon sorts gränsland eller gråzon där. Det är svårt att säga egentligen vad de är. Nej. Men vi kan konstatera då att de här personerna är utomordentligt identifierbara. De kan vara det för den som läser, men den som läser kan också tänka att ja just det, det är den sortens människa. Alltså ja, den där tjejen som finns i varje högstadieklass. Det är hon. Just det. Ja. Så alltså, det här är top-notch svensk ungdomslitteratur. Mm. Blir inte mycket bättre än så här. Nej. Och den är utomordentligt läsbar även för vuxna. Som all bra ungdomslitteratur ska vara. När vi nu ska runda av detta maraton av häxor så undrar jag om du har blivit rädd någon gång. Ja, kanske inte nu senaste månaden medan vi har förberett det här avsnittet. Men visst har jag blivit rädd för häxor i fiktionen. Jag tänker att det här kvinnomonstret, om man nu talar om det som ett kvinnomonster, vilket man kan göra, det är väl utomordentligt skrämmande, särskilt för barn och ungdomar, tänker jag, eftersom det är en invertering av den modliga kvinnan. Mm. Alltså den här trygga gestalten som vi alla har som något ideal långt bak i vårt psyke, vår egen mamma. Här är ju en spegling av den gestalten liksom. Någon sorts anti-ideal vi möter ofta de här berättelserna. Mm. I alla fall de här i 1A-kategorin. Precis. Motsatsen till vår mamma. Och det är ju såklart en ohygglig gestalt. Jag funderade på om man kunde göra unheimliche poänger på ett barns rädsla för gamla människor också. Hmm. För det är de häxorna som jag mest har skrämts av. Men det är lite som du säger också, att man skräms som yngre lättast för häxor. Hur otäcka är gamla människor för barn? Jag tror att gamla människor är ganska otäcka. Ja, jag har också fått för mig det, att det finns något nedbrutet och svårt att förstå och sådär med gamla människor. Och även att det finns en generationsklyfta som kan vara svår att överbrygga. Ja, jag har inte tänkt jättemycket på det. Nej, men när du sa det så inser jag att man har nog varit i en så många situationer där man typ bara, alltså någon äldre människa har tilltalat en i någon affär eller något. Mm. Och så har man som barn blivit helt ställd och bara gått därifrån för att ja, det här var ju väldigt konstigt. Ja, men sen kan ålderdomen ta sig olika form också. Det kan ju vara ett sätt att gå eller tandlöshet eller grå starr. Och alltså det finns en massa sådana här uncanny valley poänger att göra. Mm. Alltså det här, någonting som är människolikt men inte riktigt komplett frisk, pigg människa. Ja, just det. Sen kan man ju tänka också att idealet för kvinnor i vårt samhälle och vår kultur, det är ju någon som är ung och frisk. Mm. Och återigen, liksom modersgestalten, så motsatsen till någon som är ung och frisk och liksom pigg i sinnet, ja, det kanske är en sån här häxa då med vårta på näsan och ja, precis, kutande rygg och ja, någon gammal osund kärring. Liksom. Mm. Men jag tror det är därför också det här filmmonstret inte har blivit ett unisont fungerande filmmonster i skräckfilm eller skräckfiktion för vuxna. Just för att det är en så här mansdominerad genre. Så då ska kvinnor vara snygga för det första, men även offer, eller de ska räddas, eller de ska vara... Mm. Det går inte riktigt ihop med att göra skräckfilm och sälja in till en generellt manlig publik, eller har inte varit så i alla fall. Jag tror att det kan ha lite mer att göra att häxan inte har blivit ett typiskt monster. Förstår du vad jag menar? Det finns ju typiska häxor, absolut, men om vi tittar på de filmerna vi har pratat om, då har vi ju dels de här kategorierna, vi har unga, vi har gamla, vi har massa olika egenskaper hos häxorna, olika utseenden, olika... Det har inte blivit den här riktiga zombien eller vampyren eller mumien eller... Förstår du? Häxan är inte riktigt satt. Nej. Nej. Kanske på grund av att det är en mansdominerad genre som inte... Där vi vill inte se de här starka, farliga kvinnorna. Samtidigt tycker jag det är lite konstigt. För om man nu utgår från att skräckfiktionskulturen är mansdominerad, då borde ju det här kvinnomonstret, det borde ju kunna omsätta typiskt manliga rädslor.
om vi nu tillåter att vara lite, ja, inte helt genuskorrekta här, utan utgår ifrån att det ligger närmare till hands för män att skrämmas av en otäck kvinna än vad det gör för kvinnor att skrämmas av en otäck kvinna. Ah, okay. Mm. Det finns någon typ av, det finns en ytterligare distans från häxan till den manliga publiken, mm, än från häxan till den kvinnliga publiken. Just det. Mm. Därför borde ju den här häxan, den borde ju slå an en sträng, ja, ännu mer hos den manliga publiken. Om du jämför med den kvinnliga publiken, men det är ingenting du jämför med när du gör skräckfilm, för du har ingen kvinnlig publik generellt. Nej. Det var en lös tanke, men därför vi har sån också ibland. Mm. För att bara, när vi ändå pratar om saker som inte riktigt har täckning för. Ja. Den här psykoanalytikern C.G. Jung, som han hade typ av kompis eller lärjunge till Freud, men sen gick sin egen väg. Han hade en tanke om att i alla berättelser så ska alla arketyper, som Jung kallar det, finnas representerade. Och även i berättelser som inte innehåller några kvinnor så ska en kvinnlig arketyp finnas representerad. Ett exempel skulle vara Tolkiens Bilbo. Innehåller inga kvinnor överhuvudtaget. Men de rör sig ner i en grotta. Mm, jag tänkte inte säga att det är Tolkiens. Precis, den typen av tanke. Och där skulle man kunna tänka sig då att häxan eller häxgestalten omsätter någon sorts så här, mörk kvinnlig aspekt av det manliga psyket. Alltså någon sån analys, mm, skulle säkert en god jungian kunna trockla ihop till vilken av de här filmerna som helst. Ja. Åtminstone om i 1A. Jag vet inte, om vi har några jungianer här bland lyssnarna, så ni får gärna skriva på vår Facebook-vägg då att ni har ju fan ingen aning om vad ni pratar om. Vi skriver lite själva istället. Ja. Vi finns även på Instagram. Och numera även på filmfenix.se. Mm. YouTube-kanalen jobbar vi lite med. Ni får ju kolla upp oss där också. Skriver man varje timme en podcast i valfritt internetfönster så dyker vi upp i en eller annan form. Vill man stödja oss ekonomiskt så kan man göra det med Swish på nummer 0729 099410. Och om man vill använda PayPal, eller för den delen om man vill skicka ett mail till oss, så kan man använda adressen varjetimenpodcast@gmail.com. Just det. Låt oss lämna dessa häxor med, jag vet inte om det är våran eller min förhoppning, att det ska bli ett unisont, coolt, farligt, ruttet monster i framtiden. Jag tror att det är vårat för häxan. Mm. Allting tyder på det. Årets bästa skräckfilm, The Witch. Vi hörs om det i slutet av året. Nu skulle jag vilja önska lyssnarna en god natt. When I look out my window, many sights to see. And when I look in my window, so many different people to be, that it's strange, so strange. You got to pick up every stitch, you got to pick up every stitch, you got to pick up every stitch.